Välkomna! Idag ska vi lägga den på en humorserie. Herr Talman! Från Marcus! Nej! Han är talande idag. Nej, ja. Det är nog Pippi. Pippi, ja fan. Så att, ja, vi får se vad det är för något. Ja, det är fall släpps idag, eller igår. Ja. När vi tittar, för det här släpps på kvällen. På SVT, och jag visste inte om det. Marcus sa ingenting. Nej, jag visste inte. Så att, vi får se här med Herr Talman avsnitt 1 på SVT Play i fall. Om 1, 2, 3. Hej, hej. Hej, fru. Ja, hej och välkomna till den här första pressträffen efter att restriktionerna har släppt. Ja. Det har varit en tuff tid och jag kan inte nog understryka hur hårt vi har haft det, inklusive jag själv. Vi har haft synd, Macken är sånt. Illamående, yrsel, ja, fruktansvärd huvudvärk och kaskadspyor. Vilken härlig fest här. Pannkaka, heter du så med en kosa på mig? Ja, heter du så, Marcus? En pannkaka. Vad säger vi pannkaka? Vi bakar fler pannkakor. Ja. Ja, det är talesätt som du alltid säger till mig. Det är talesätt. Ja. Tack för att du kom hit med en bortsamma. 30 sekunder intervjuer. Det ska vara intressant. Blöda. Jag tror hon brukar inte stå jämt här i Moderater och Kristdemokrater. Nej, absolut inte. Det skulle vara intressant. Och SD står med Lärare och Miljöpartiet och Kristdemokrater. Ja. Det skulle vara intressant. Ja. Det ser för att bara lägga dem i ordning. Åh, köttbullar! Ja, som Marcus. Han står där, han står där och gråter bara. Jag har inte råd att köpa köttbullar. Ja, det är bra. Ja, det är hennes tur att prata. Ja, Marcus, lär dig svenska. Inte bondespråk. Nej. Ja, jag kommer här uppe. Ja, han frågar. Ligger alla kameror uppe? Jaha. Vad är det ställt när alla partier gör så här mot varandra? Istället för att säga, vi tackar för det goda samtal, vi tackar för så här. Så är det en lunch och ja. Matsal. Gemensamt. Ja. Jimmy! Då ska vi höra honom sjunga. Ja. Thank you.
Om det är så här händer på dig. Åh, herre min gud. Jag skulle gärna se att partierna tittar på det. Och reagera. Ja, och reagera. Ja, det tror jag. Det skulle de få bra, rätt bra visningar. Ja. Så att, ja. Ja. Jag är modig då. Eller jag syns är modig. Jag skulle inte ha vågat med när det gäller att göra saker där de tror att det kommer troligen. Många kommer inte gilla och hata på ett sätt, men de gör så för att ha kul. Ja. Så att, och kan visa hur det egentligen är. Ja. På ett sätt. Vad tar jag skatta så här mycket på? Ja. I det här året. Ja. I alla fall, vad vi lägger tid till Sport 2022 så är det här roligaste jag har reagerat på. Så att, ja, det tycker jag. Så att det är ett humör, så då pengar jag sin skratte. Ja. Så att, ja. Ja, ja. Jag tyckte att det här var väldigt roligt, men också väldigt annorlunda. Jag brukar inte riktigt tycka om såhär typ dockspel, tyckte jag. Ja, men det, här, men det här var väldigt kul och väldigt annorlunda och mycket skratt. Så det är kul. Mm. Ja, så att det. Så att, jättekul, bra jobbat och ja. Ja, vi ser vem som skapar det. Sen skapar de Micke Lindgren och känd från Grotesco och premiadatum oklart. Okej, jag har inte tittat på dem programmen, men jag tror att Marcus känner till det mer. Grotesco, inte det han Henrik Dorsin som gjort Bögarnas fel, låten. Jag vet inte, jag har inte koll på det. Så att, men det är i alla fall kul att han gör sån här typ av avsnitt. Det är avsnitt 1, så jag förmodligen kommer att ha avsnitt 2 framöver. Jo! Så att, vi får se det när det är söndagar! Ja, söndagar. Ska vi se om det är söndagar inte, för det här kommer ju igår. Nej, kan ses söndagar 16 oktober. Ja, ah! Men, ja, men det är programmet alltså. Eller en avsnitt, jag vet inte. Eller vi får se. I alla fall, så att, men här tar man en intressant rubrik. Ja. Även fast det är inte så mycket med honom att göra, men jag kanske ska börja. Ska. Ja. Han bestämmer ju. Och vi får se om Narcus och Buss så hon är kvar. Mm. Så att, för det går lite i rykten, men det går lite så här fram och tillbaka med dem. Ja. Så att, för hon har inte gjort så bra hittills när det gäller partiet. Så partiet åker ner hela tiden. Nej. Jag tror inte det är någonting att rädda för Liberalernas helt ärlig. Eller Miljöpartiet. Nej, det får se. Men Miljöpartiet åker först ut. Ja. Förhoppningsvis. Ja. Så att, det var vi tyckte i alla fall. Så att, ja, men som sagt, det här är ingenting vi reagerar på, politik och skämt på ett sätt, ja. Så, så ta det inte för givet vad vi reagerar. Så att, nej. Vi tycker bara att skoj när man tar det verkligt. Ja. Och vad partierna egentligen ska göra. Mm. Sen ska jag låta dem säga hej då. Och alla partier sjunger. Och sjunger om kuk också. Ja. Och säga att Ulf är den fulaste personen. Ja. Nej. Nej, men om ni tycker om vår reaktion på det här så nu vill vi fortsätta kolla på helt talman, så bara ge tummen upp så här. Och, slå på i den här knappen. Ja, och Marcus gillar Gud också. Nej, du! Så det är bra. Enkel. Så, nej, absolut inte. Vi ses då. Hej! Hej!